Nej, men julafton. Är det game eller? Nej, inte än i alla fall. Jag har lite julklappar här för dig. Ja, men absolut. Var kom över? Ja, jag kommer direkt. Jag ska bara byta kläder. Ja, vi syns snart. God jul! Lite lussebullar, pepparkakor. Här är mina presenter till dig. Det är just... Revolution! Oh, boom! Wow! Ah! Wow! Oh my God! Action! Oh my God! Oh my God! Action! Fuck you up, man!
Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Enemy infantry spotted. Vad sysslar du med? Reparerar, såklart. Långt kvar? Lite. 90% nu. Så är det på cooldown.